kan Zack få lite mer bass and drums här? Thank you.
spelar får ni gärna hjälpa till. Det handlar om en high class woman. För er som inte vet oss, vi är ett band som är baserade i Örebro. Men det finns bara en riktig örebroare i bandet. Så vi är lite utplacerade överallt. Men där är vår bas. Vi heter Blues Pills. Och den här låten heter High Class Woman. Och nu får alla hjälpa till här, okej? Okay? Kom igen nu! Thank you.
trummisen vill ha lite mer vokales. Jag vill ha ner en stor applåd till våran ljudkille här. Det är första gången med han. Vi är skitglada. Tack för att du kom hit. Mixar ljud. Okej, den här låten är en gammal klassiker, tjejer. Den heter Black Smoke.